God morgon på er och välkomna till sista vloggen härifrån Kreta. Alltså, ge mig lite cred att jag har vloggat varje dag. Alltså, det är impressive tycker jag. Det är den 19 juni och klockan är 9:50. Vi var lite tröga på att komma upp idag. Men nu är vi uppe och jag har satt på mig bikini och vi håller på att smörja in oss. Och ska alldeles strax gå ner till poolen. Jag tänkte att jag kan visa er my necessities som jag har i min beach bag som har hängt med då varje gång vi ska ner till poolen. Sen gör jag också packåsna åt Carl också, 'cause he's a man. Okej, så jag har en liten sån här necessär med lite små grejer. Då har jag en borste. Jag har mina AirPods. Jag har också Carls AirPods. Jag har ett sånt här SPF 30 läppbalsam. Bra. Sen har jag min dosa. Vi har ett par valfria solglasögon. Viktigt. Keps. Very, very important. Det har jag på mig hela tiden för att skydda liksom håret, och så brukar jag sätta upp din knut bak. Ibland tar jag också med den stora borsten för den är lite lättare än den lilla. Scrunchie och vanlig tofs. Den här, för då sätter jag upp håret i en vanlig tofs genom kepsen. Och sen så tar jag och snurrar håret med en scrunchie. Så det är important. Och sen så har jag också min Kindle. Och det är väl egentligen det som jag har med mig. Vi har ju, som jag sagt i de tidigare vloggarna, så har vi egentligen inte varit på, eller vi har inte legat på en solstol på stranden. För att det är så mycket sand. Det blir väldigt sandigt när man ligger där då. Och det, vi gillar inte sand så. Men sen går vi ju dit och liksom badar på dagen liksom. Men att vi har våran stationering vid poolen. Alltså det är mycket vågor idag, Carl. Vi måste dit då. Det är jättekul. Uff, kolla, ni måste se. Det är mycket vågigare än det har varit tidigare. Kolla. Oj. Det är ju lite tokigt och roligt. Ska se om jag ska ta med sig lite chips ner till poolen kanske. I think so. Gud, vad är det här? Vad har jag gjort här? Så. Jag glömde en viktig necessity, med tanke på att vi håller på att använda den just nu, solkräm. Important, important. Så, nu är vi nog redo att gå ner. Det är ju linsproblemet. Oh, just det, jag ska stänga här. Nu har vi hittat oss en plats och nu så ska vi gå och hämta lite dricka. Som vanligt för mig så blir det ju en vatten och en Fanta. Fanta äger mitt hjärta, helt enkelt. Carl har säkert ha en cola. Men alltså, vi har ju så här all inclusive. Men alltså, vi är ju dåliga på att utnyttja det. Också så här på maten. Alltså, man hade ju kunnat roffa åt sig ännu mer, liksom. Och med drickor och drinkar och sånt där. Vi är lite dåliga på det där och utnyttja det till fullo, liksom. Också typ så här, med så mycket av godsakerna. Jag kan inte äta någonting, för det är gluten i allt. Förutom typ macarons som har hänt två gånger de har haft. Liksom. Så att, nu kanske lite melon och så. Kan jag ju ta. Det var en liten bummer. För att jag hade med mig min sån här kamera. Och så tänkte jag ta lite bilder. Och det stod att jag hade 6 bilder kvar. Och sen så tog jag en bild, det gick bra. När jag skulle ta andra. Nej, men då kom det inte ut någonting ur den. Och jag klickade igen. Hände ingenting. Och så visade det sig att det var tomt på bilder. Trots att det stod att det var 6 stycken. Så att det blev bara en bild. Jag som ville ha flera bilder till min fotovägg hemma. Så det var lite sorgligt faktiskt. Konstigt. För det stod ju liksom att det var fler bilder kvar än vad det var. Alltså nu blev jag jättebesviken faktiskt. Ja, då får man väl framkalla bilder och sätta upp då. Men det är inte samma sak. Det är inte det. Ja, i alla fall. Sad story. Nu har jag hämtat frulle. Jag verkligen, det finns ju så här korv med bröd. Jag kan inte äta bröd. Så är det
Ja. Gott. Och så, kolla här vad konstigt. Ser ni det här som är här på sidan? Alltså jag kollade bilden för bara en liten stund sedan och då var det inte med. Jag vet inte om det är typ ett fingeravtryck på linsen som plockades upp nu efter ett litet tag. Eller vad sjutton är, det ser jättekonstigt ut. Var precis och badade i havet. Alltså det var så mycket vågor, det är gul flagg. Alltså otäckt. Jag gillar inte det. Alltså jag vill inte vara så långt ut heller så att jag inte känner botten. För att jag litar inte på mina simkunskaper. Och folk bara var ute jättelångt i liksom vågorna, var på alltså död typ. Alltså jag hade drunknat. Det hade jag gjort. Men nu så ska vi duscha av oss lite här. Allt salt. Och så ska vi byta till torrt och gå till lunchen. Klockan är 13.35. Ombytta, bytt till en torr bikini. Alltså kolla på den här t-shirten, den köpte jag när jag var på Zara här i Chania. Alltså så fin, bara en simpel t-shirt men den är liksom lite kortare i ärmarna. Och så har den en trevlig urringning. Alltså det är nästan att man vill beställa. För jag vet att den fanns i rosa. Men alltså den var ju super cute, så sticker bikinin upp lite så. Carl, jag är lite sugen på att ta ett glas rosé efter maten. Hur låter det tilltala det, Mr. Centio? Ja. Vi har inte smakat på rosévinet i tappen. Nej, vi kan ta rosévin. Ja, det är ändå sista dagen. Här ska det drickas alkohol. När det är gratis. Gratis är ju ena gött. Vi flyger hem imorgon. Och planet går 12.45, men vi kommer liksom, jag vet inte exakt när transferen kommer, det står inte i appen än. Du kan öppna. Men vi kommer ju inte hinna sola imorgon, så att det gäller att pressa nu idag. Hör du det, Carl? Pressa. Ja. Typ kvart i fem och vi är klara med den sista solningen för den här semestern och vi är nu på väg för att lämna in handdukarna för att få tillbaka, det är typ ett kort man har som man ska lämna in, annars får man böter typ. Så det ska vi göra nu, sen så ska vi upp och duscha av oss. Ikväll så ska vi ut och köpa lite så här gåvor till typ Karls föräldrar som har haft hand om katterna. Vi ska leta efter en magnet också. Det var så kul för på vägen upp så beställde vi en drink i baren. Och då frågade Karl såhär, vad ska du ha? Jag bara, en jordgubb mojito. Och då sa han, mojito, jordgubb! Det var jättekul. Och han bara såhär, va? Och du bara, strawberry. Alltså förlåt. Det är lite tipsigt. Tolerans, jag har hög tolerans när det kommer till alkohol, men när man är utomlands då har man inte det. Ja, alltså mitt hår är katastrof nu, det är så ledset. Alltså när jag kommer hem, det behövs silvershampoo, jag har på riktigt orangea strands i mitt hår. Ja, frågan är om det ens är värt att duscha, för att jag vill inte duscha håret för mycket. För jag vet ju att när jag kommer hem imorgon så kommer jag göra en så här lång shower på kvällen och liksom återfukta jättemycket med masker. Och då vill jag inte ha duschat håret idag också. För då blir det bara mer uttorkat liksom. Det vill jag inte göra. Och jag ändå var duktig på att
täcka håret när vi var här. Ja, det är sjukt. Det är sjukt med vågor. Vi kommer hem imorgon och dag... Det är vågigt. Nej, men grejen är att vi kommer hem imorgon. Och sen i övermorgon är det midsommarafton. Det är lite bittersweet, men alltså jag är taggad på att komma hem. Hur känner du? Kan flytta hit. Kan du flytta dit? Men jag saknar djuren, jag saknar inte pojkarna. De kan vi ta hit. Nej, de har dött av värme här. Så det blir bibbos över alla vilda katter. Ja. Vem sa det har blivit det? Kasper. Han är ju 8 huvuden större än alla. Han är så basant jämfört med den där lilla svartvita. Mm. Den var där nu också. Ikväll så ska vi då ut och köpa lite gåvor. Som tack för att Karls föräldrar har de katterna. Så ska vi köpa, vi tänker typ något rött vin. För det gillar hans mamma väldigt mycket. Typ något grekiskt rött vin. Och typ till Karls pappa typ oliver. Det gillar han. Något sånt. Och grejen är att vi har ju som en grej att vi köper alltid en magnet. När vi åker utomlands. Och grejen var att typ någon av de första dagarna så hittade vi en magnet. En jättetrevlig magnet med katter. Vi gillar ju katter, vi har sett katter, vi har matat katter. Vi bara, ja det är klart vi ska ha en sån. Men sen så tänkte vi att men vi kollar ju vidare liksom för att se om vi hittar något bättre. Men sen bestämde vi oss liksom att nej men det där var ju den bästa magneten vi hittade. Och sen har vi letat efter den där som en tok efter det. Och vi hittar ju inte magneten. Vi har glömt vilken butik vi köpte, eller... Vi kollade på den på. Igår gick vi runt och letade. Som dårar. Hittade den inte. Det roliga är att Carl tror att den är på ena sidan av vägen. I någon butik. Jag tror att den är på andra sidan av vägen. I någon butik. Så vi vet inte vart den är. Men vi ska leta efter den idag också. Vi får gå båda vänderna. Men jag tror det var den butiken som vi var i. Jag tror inte det. Nej, för jag minns att det var en sån snurr. Klockan är nu 18.44 och jag har suttit, först har vi duschat av oss, men sen har jag suttit och läst för att jag har inte kunnat sluta läsa för att jag var i slutskedet på min bok. Och nu har jag läst klart min andra bok för den här resan. Alltså jag har läst 2 böcker den här resan. Nice. Alltså det har varit så nice. Jag har verkligen inte så här lyssnat på någon podcast eller någonting. Jag har bara läst hela tiden och det har varit så härligt. Så nu har jag läst både Twisted Love och Twisted Games. Nu har jag precis laddat ner Twisted Hate, som är den tredje boken av 4 i den här serien. Så den kommer jag börja med imorgon. När vi åker hem så har jag en bok på flyget. Sen så ska jag också ladda ner Bridgerton har släppt nya avsnitt på senaste säsongen, säsong 3. Så ifall jag vill kolla på någonting och inte läsa så... är det också, så det ska jag lämna ner. Men i alla fall, det är ju sista kvällen. Vi ska gå och äta middag. Och sen så ska vi ut och leta efter den här magneten. Och presenter. Jag kan visa vad jag har på mig. Den här klänningen. Cute. Jag tror den är från Emiol. E-M-M-I-O-L. Det var ett tag sedan jag köpte den. Ja, jag tror nog jag... Jag hoppas att jag inte får skava de här, jag vet inte. Sista kvällen, outfit helt enkelt. Tri. Man. Är du mannen i hemmet? Är det du som har... Är du pappa till kattungarna? Eller? Va? Är du snäll mot dem? Vi har sett dig här omkring. Hoppas att du beter dig och tar hand om dem. Eller är det hon som fixar all mat? Vi har kommit tillbaka från våran
shoppingrunda, så att säga. Klockan är typ 10:30 eller strax innan 10:30. Och jag kan göra en liten haul på det vi har köpt. Först så köpte jag två ringar. De här två. Super cute. Den här är bara med lite stenar och den är lite roligare. Jag vill ha en ring till lillfingret bland annat och en sån här tunn. Så blir det väldigt clean så. Jag tror jag dock köpte en för stor. Jag fick byta den sen till en mindre, men det var typ samma size. Och när man är här i värmen, man är ju svullen av fingrarna. Så jag tror att den här liksom kommer att vara för stor när jag kommer hem. Men jag får köpa såna här. Det finns såna som har sett det här plastbitar så att de blir mindre. Så det kan jag göra. Oavsett så är ju ringarna billigare här liksom. Jo, sen ska ni få se magneten. Vi letade ju efter en specifik magnet, men vi hittade ju inte den och vi gav upp. Men sen så min andra tanke var att, kan man hitta någonting med de katterna som vi har hängt med här nu den här veckan? Det hade ju varit ikoniskt. Och sen bara plötsligt så hittade jag en sån. Den här, det liksom symboliserar donnan med, vad heter det, kattungarna och hennes man. Det är ju klockrent. Om ni gifter sig. Ja, men de är lite så här, de är lite kära. Det kan ju vara så att det är pappan till ungarna, för att det var en av kattungarna som var lite orange i sina fläckar. Så I think it's the man. The husband. Så den här, supersöt. Jag köpte den här, alltså jag har kollat på de här ända sedan vi kom hit. Så söta drickor, det är så vatten, sparkling, strawberry tog jag, fanns olika smaker. Alltså den var så god, nu blir jag så ledsen bara, varför inte jag köpt dem när jag har varit här? Hade jag kunnat dricka sådana här, för den smakade hur mycket som helst. Ja, för det står carbonated water, så att det är ju alltså en Loka liksom, ni fattar. Men med hur mycket smak som helst. Det var ju tråkigt att man kom på det sen när vi åker hem imorgon. Till Karls föräldrar så köpte vi ett sånt här rött vin, så att det är liksom gjort här på Kreta. Och dessutom, de älskar ju katter lika mycket som vi gör. De är ju kattokiga. Och då stod det här, part of the profits go to cat care. Jättegulligt. Så det var en liten fin tanke bakom. Sen så köpte jag också olivolja till dem. Också Kreta jord. Och vi köpte oliver också till dem. Så det var ju perfekt. Som tack för att de har haft hand om våra katter. En hel vecka. Och sen hittade jag det här rosévinet. Och det är så klockrent till Ofelia. För att den heter ju Ofelia. Så jag bara, nej men det är klart hon ska ha den här. Dock är det inte exakt samma stavning. Det är OPH här, Ofelia. Hon stavas ju OF-elia. Men alltså det är Ofelia. Det är klart hon ska ha den. Så den köpte jag till henne. Och det var det vi köpte. Nu ska jag är lite stressad över att hinna packa för att alltså, min väska ser fruktansvärd ut. Jag har inte hållit på och vikt grejer när jag har varit här, nej. Ni ska få se. Ska du bara smälla igen den eller? Ska jag bara smälla igen den? Ja. Så jag kan ju göra det i och för sig. Ja, vad är det? Jag tänker bara ifall allt får plats, jag har massa skor som ska i också. Det tar ju mer plats när det är fluffigt. Min väska ser ut så här. Men den var väl inte fullpackad när du stängde? Nej, det var den inte. Men jag kan ju plocka undan grejer som ligger här liksom. Och försöka lägga i så gott i år. Nu har jag lite lätt plockat ner grejer. Det är inte jättestor skillnad. Men så här ser det ut nu. Har förberett min carry-on. Den ska på mig till flygplatsen. Sen har jag en tröja och långbrallor som jag kan byta till sen i Köpenhamn. Håller på att ladda lite grejer som jag ska ha med mig. De är klarladdade. Ladda hörlurarna nu. Ja, jag tror det är det mesta. Men jag tänker att jag avslutar dagen nu. Vi fortsätter imorgon när vi åker hem. Så syns vi då helt enkelt. God natt. God morgon på er. Sista delen i vloggen. Hemgång. Nu ska vi se. Jag måste hitta min solkräm. Även om att vi inte ska ut och sola med tanke på att vi ska åka hem. Så måste man ju vara protective över sitt ansikte. Klockan är typ 8:40 och vi har precis varit uppe på frukosten för en sista gång. Jag är ju egentligen inte en frukostmänniska, men nu är det ju så att
Vi flyger, vad är det, 1:15. Vi landar i Danmark typ 2:20. Och då behöver man ha någonting i magen. Det är en lång tid och man vet ju liksom inte hur mycket mat vi kommer hitta här ute. Det lär ju bli typ så här, köpa med sig lite snacks på flyget typ. Och det står man så inte jättemycket på. Också, alltså den här, jag tänkte varje gång jag använt de här produkterna, de luktar så gott. Jag har typ kollat lite butiker som jag kan hitta med. Alltså showerdelen är magisk. Men jag har inte hittat dem, de luktar så gott. Det är mandarin och saffran. Nej, men nu så ska vi hålla på och bara och packa ihop det sista. Nu så ska jag ta necessären. Stoppa ner. Väga väskor och sådär. Och sen så ska vi snart röra oss ner och checka ut från det här stället. Det är så här vi fraktar våra gåvor. Riktiga smuggelpaket. Det ser sus ut. Gud vad mycket vi har att tvätta när vi kommer hem. Gå och lyfta över den delen. Över på den andra. The end of an era. Kreta era. Vi får väga den. Du stod på LBS och tänkte mig. 19 kommer. Det var ju bra. Ja, mycket. Hade inte jag ännu mer i... Var det 25 jag hade? Jag tror det. Ja. Jag var bara 20. Ja, det är ingen problem. Du har ju ingenting där i ändå. 11,6. Du har 2 vinflaskor. Ja. Eller nej, 1 vinflaska och 1 vinflaska. Då vinkar vi av detta rummet. Hej då rummet. Hej då. Hej då. Ses aldrig mer. Hej då. Framme. Klockan är 8:30. Vi har varit på resande fot sedan 10 i förmiddags. Och vi är äntligen hemma i fin, fina Karlskrona. Gud, så här, vi håller på att gå hem från tåget. Det fanns ingen buss som gick när vi stannade, eller när vi kom fram. Så vi går, men det är inte så långt. Och vi ska upp och lämna lite grejer, sen ska vi åka till stallet. Till Memphis. Vi träffar inte våra katter förrän imorgon. På midsommar med tanke på att de är Oskars föräldrar redan. Men vi ska åka ut till Memphis. Gå en liten kortare promenad. För att det är ändå rätt sent. Vi kommer vara här typ vid 9, strax efter 9 liksom. Och vi måste så här duscha och allting inför morgon. Och packa upp lite och sådär. Så att jag hinner inte jättemycket. Men hälsa på honom. Och han får röra på sig lite grann. Han har ju vilat en vecka nu liksom. Feels good to be home. Det brydde inte när jag kom. Han brydde sig inte. Du lutar så gott. Han kajsar den. Kajsa och ni, de har stått och kliat varandra. Jag har fått videos på. Så, ska vi gå lite en sväng? Ska du få röra på dig? Du måste vänta. Hur ser du ut? Är du tjock? Är du tjock? Ja, det är inte så farligt faktiskt. Det har gått en vecka, Lisa. Ja, men det är mycket gräs här, vet du. Jag är lite trött efter din veckas semester. Det är jag med. Klockan är 11:30. När vi kom hem från stallet så gjorde jag en everything shower. Jag la en så här ansiktsmask.
duschade, tvättade håret, la silverschampo, hårmask, alltså you name it. Sen fönade jag håret efter. Alltså nu känner jag mig ren och fräsch efter den här långa resdagen. Och jag ser så mycket fram emot att få sova i min egna säng. Sen så ska jag ju upp ganska tidigt. För jag ska till stallet innan jag ska fixa mig så inför midsommar. Jag ska promenera med Feb på morgonen lite grann, tänker jag. Men jag tänker ta och avsluta den här vloggen. Och det här är slutet på resan. Tusen tack hörni för att ni har hängt med under alla vloggar, hoppas jag. Annars får ni gå tillbaka och kolla. Glöm inte att gilla och prenumerera om ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs i nästa video. Hejdå!